Och i slutet av förra veckan så fick vi njuta av vissa av era vackra kreationer på Speak Hackathon. Ni hade ju två grupper, va, kan man säga, representerade från främst VP, eller var det någon UDM också? Tror det var VP som var på plats och byggde framtidens medialösningar. Vilket var ganska så häftigt att se. Ni kom ju fruktansvärt långt och lyckades få upp en färdig prototyp som egentligen bara var att köra. Och det finns ju inspelningar, så för er som är intresserade så finns det på Slack, har jag postat i Speak-kanalen, så kan ni gå och titta på presentationen av de här applikationerna. Och ni fick nog lite nytta av vissa grejer. Jag vet att ni sa att ni använde Vagrant bland annat. Så ni är inte helt avskräckta då av det. Vilket är skönt. Och jag har ju, om ni såg förra veckan, så har jag spelat in ett demo till den föreläsningen som heter Bartboard. Där vi går igenom domhantering och eventhantering. Jag kommer att fortsätta göra det som jag tror det var på Slack vi skrev att när vi har gått igenom kursutvärderingen från förra kursen, och en vanligt återkommande synpunkt från den kursen var att man ville se mer kodande från vår sida, alltså se mer inspelade demon, få se liksom, så att säga, själva hantverket ännu mer. Så att jag kommer att fokusera ganska mycket på det i den här kursen. Därför är min tanke att det kommer komma ut två sådana här, jag kallar dem extended demos, som är lite längre än bara en inspelning av en lösning, för jag kanske skriver om, lite som i Bartboard, jag skriver om vissa grejer och liksom refakturerar efterhand. Kanske inte gör den bästa lösningen direkt, bara för att se hur det kan växa fram då. Så jag kommer att spela in två sådana till den här veckan. Det är Memory-laborationen som jag la ut i helgen. Det är ju en lite större uppgift. Den har tidigare varit en laboration som vi har räknat med ska ta 20-30 timmar kanske att göra. Något sånt där. När den har varit en laboration. Ni kan se det som att den har nästan varit som en, det har varit en examinationsuppgift helt enkelt i tidigare årskurser. Men jag har lagt ut den, så ni får jättegärna göra den. Jag har skrivit lite regler som man ska förhålla sig till. Det är ju så med laborationerna, ni behöver ju inte följa liksom. Om vi skriver att ni ska göra si och så. Laborationerna är ju bara till för att få testa på saker. Men följer ni de här laborationerna så är ju tanken att ni ska få en lättare väg till examinationsuppgiften sen. Men jag kommer att spela in ett demo över det memory-spelet också, och det kommer nog bli ganska långt. Och sen till dagens föreläsning så kommer jag också att se till att spela in ett demo. Jag kommer inte koda speciellt mycket idag, för att det är bökigt att göra det här rent allmänt och få det att bli bra. Och kör man fast så kan det lätt gå en 10 minuter liksom på felsökning och grejer. Så att jag kommer att spela in det på samma sätt som innan. Och det kommer att handla om Ajax som också är det vi ska prata om idag. Alltså att kommunicera nätverkskommunikation egentligen från webbläsaren. Att kunna anropa andra servrar till exempel. Så det kommer jag att göra. Troligtvis så blir det någon form av sånt här autocomplete-demo. Alltså om ni tänker i Google när man går in och så söker man på någonting så får man upp förslag på sökningar. Någon liknande sån där historia är tanken att jag ska koda ihop. Och då kommer jag göra som så, på samma sätt som med Bartboard, att jag lägger det som en labb också. Fast de här extended lösningarna, ni behöver inte göra labben, för ni kommer att få träna på de grejerna på examinationen. Men ni får jättegärna göra det också. Vissa väljer kanske att först försöka lösa det själv, sen titta på min lösning och sen lösa det efter det. Vissa kanske tycker bättre om att bara titta på den här demon först och sen testa att göra det. Ni får jobba precis på det sätt ni känner lämpligt med de här laborationerna. Lågt ljud, det står det. Blop, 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 blop. Ja. Ja, vi kan väl testa att vrida lite på någon spak. Om vi drar upp gainen lite. Sådär någonting, så kan det bli högre. Jag märkte på inspelningen också att det har varit lite lågt ljud ibland. Får hoppas att det blir bättre sådär. Okej. Vad ska vi titta på idag? Förra gången hade vi ganska mycket att gå igenom. Det är en del att gå igenom idag också, men jag tror att det kommer gå lite lugnare. Jag har lite
mindre kod idag också, utan jag fokuserar på koden i de här live-demorna istället. Jag ska repetera den här eventloopen, eller kön som vi kanske kommer att kalla den framöver. För den kommer att bli ganska viktig nu när vi börjar titta på det här med asynkron kommunikation, att kommunicera med en server i bakgrunden samtidigt som vi på klienten gör andra saker. Då är det viktigt att ha koll på den här kön och hur den fungerar, så jag ska repetera den. Sen tittar vi på det här med asynkron och synkron programmering. Vad är det egentligen? Och asynkron programmering är någonting ni... I och med att ni börjar med event egentligen, så har ni också börjat att programmera asynkront. Alltså när saker och ting inte händer i ett synkront flöde, utan det kan hända lite nästintill parallellt med varandra. Och vad det får för... Vad vi behöver tänka på när vi jobbar med det här. Jag och John pratar om det. Ni kommer ju att jobba extremt mycket med det också i nästa kurs. När vi tittar på serversidan. Men vi ska introducera det redan idag. Titta lite på det. Vi ska titta på HTTP. HTTP är ni förhoppningsvis, har ni i alla fall tagit upp det lite i förra kursen. Men vi ska kika lite på några saker som kan vara viktiga att ha koll på nu. HTTP är en sån här grej som... Egentligen oavsett vilken utbildning ni läser, så kommer ni liksom att jobba mycket med HTTP, och vi kommer att bygga på kunskaperna kring HTTP mer och mer för varje kurs som går. Sen kommer vi in på det här med Ajax, vad det är för någonting, och vi ska också i slutet titta på något som heter WebStorage, eller rättare sagt prata om hur vi kan lagra saker i vår webbläsare. Ja, jag ska fortsätta. John går framför kameran. Får vi se vad han håller på med. Hur kul. Om vi repeterar den här bilden. Nu har jag ett lite annat exempel än vad jag hade förra gången. Kön. The queue har jag skrivit nu. Det var den här jag bedömde som eventloopen förra gången. Men vi kan nästan döpa om den till kön. Jag tror att det står kö i kurslitteraturen. Och det kan vara en kanske bättre sätt att se på det här än en loop just. Sen att det finns en eventloop som på något sätt hela tiden här ligger och tittar och försöker hämta ut det som kommer uppifrån och trillar ner. Så fort det kommer ett meddelande här, så finns det en eventloop som hämtar ut det här och tittar, vad är det som händer? Och så gör JavaScript det som ligger i kön då. När ni har skrivit program tidigare, så har ni kanske haft en app. Om ni tänker att ni har en app.js där ni gör lite grejer. Ni gör lite beräkningar av medeltal, och sen så väljer ni att logga det här i konsolen. Vad ni har gjort då, det är att ni har skrivit ett program som, ni kan se, det är så där stort. Så. Och sen så fort det här programmet laddas, eller ni har kört det i Node till exempel, då startar det här programmet och exekveras uppifrån och ner. Så all kod i det här programmet som ni har skrivit exekveras uppifrån och ner. JavaScript-tolken, det här är det nyaste meddelandet. Så då tar JavaScript-tolken, plockar ut det här meddelandet ur kön, och sen kör den hela er kod uppifrån och ner. Ni har inte behövt tänka på mycket mer, för sen så exekveringen av programmet är slut och JavaScript-tolken och Node har stängt av sig. Och sen startar ni om programmet, om ni tänker hur ni har gjort med till exempel det här på 21-spelet i sista examinationsuppgiften i förkursen. Så en körning liksom, det blir ett meddelande i den här kön som JavaScript-tolken kör uppifrån och ner. Ni som läser Java, i Java har man någonting som heter trådar. Ni har nog inte kommit in på det ännu, men det kan säkert ha nämnts i alla fall i förbifarten. Och vad trådar är helt enkelt att idag så har vi processorer som har flera kärnor. Och om processorn har flera kärnor, så betyder det att den kan göra flera beräkningar samtidigt. Behöver inte bara göra en sak åt gången. Och i språk som till exempel Java så använder man något som heter trådar, där varje tråd kan köras på en processor. Så kan man göra då till exempel 8 saker parallellt och givetvis få mycket, mycket bättre prestanda i saker och ting. I JavaScript så har vi inte trådar, utan vi har den här kön. Allting körs ett sak efter en sak efter en sak hela tiden. Därmed är det inte sagt att inte bakom kulisserna händer saker parallellt i olika trådar, för det gör det faktiskt. För ni kan här göra ett anrop, till exempel att ni vill då, som vi kommer titta på, kontakta och göra nätverksanrop.
Då kan man göra ett så kallat asynkront anrop härifrån, som i princip betyder att ni talar om för webbläsaren att okej, hämta den här filen från en annan server. Och så säger ni till mig när du är klar. Då kommer webbläsaren själv att se till att skapa en sån här så kallad tråd och köra den här nätverkskoden. Eller göra de här anropen bakom kulisserna, så alltså kod som inte ni har skrivit. Den kommer att göra de här anropen i bakgrunden, kontakta servern, se till att hålla kommunikationen där. Och när den har fått ett svar från den här servern så kommer den helt enkelt bara att kasta ner ett litet meddelande här. Som i princip är kod som ni har skrivit och talat om att när du är färdig, kör den här koden. Då tar den, lägger koden i kön, och när er andra kod har kört färdigt så kommer den att börja exekvera den koden. Och allting som ni gör, ni talar om att saker och ting ska ske. Till exempel, ni säger här någonstans att okej, när användaren klickar på en knapp så ska någonting ske. Kommer ni ihåg hur ni har gjort? Ni har ett element, .addEventListener, och så talar ni om att det ska vara klickevent, och sen skickar ni med en funktion till det här klickeventet. Den här funktionen, det är just en sån här, ett sånt här meddelande. Så ni talar om för webbläsaren, när någon klickar på den där knappen på webbsidan, ta det här meddelandet i så fall och stoppa ner det i kön. Och så kan ni sätta upp flera sådana här regler, att det finns massvis med meddelanden. Att om man klickar på den, eller man drar i den, eller man scrollar på mushjulet, eller ja, nätverket har kontaktat. Så bara lämnar ni bort och talar om, sköt det här någon annanstans. Så fort någonting är färdigt, stoppa ner i den här meddelandekön, och så kommer det sen i ordning. Och så kan JavaScript-tolken börja behandla det, och e-kod körs. Det är det vi ska titta på ganska mycket idag. Och vi ser ett exempel här. Shit, jag hade nog en fiddle på det här någonstans, men jag har tappat bort länken till den. Jag får förklara vad som hände. Vi har två funktioner. Vi har en funktion här som heter hello. Och vi har en funktion här som heter run. Och det sista som händer är att jag anropar run. Okej, så den konstaterar att det finns en funktion hello. Den gör den ingenting med. Den konstaterar att det finns en funktion run. Den gör den ingenting med. JavaScript-tolken när vi kör det här programmet. För det första som händer är att hela det här programmet liksom läggs i den här kön. Så det ligger här. Så när webbläsaren har laddat färdigt så kommer hela det här programmet här att börja köras. Sen så talar vi om sist i programmet att köra run-funktionen. Då kommer vi hoppa upp och köra run-funktionen. Sen använder vi den här timeouten. Och vad vi gör här är att vi sätter en timeout på 0 millisekunder. Vilket låter väldigt konstigt. Varför vill man vänta i 0 millisekunder på att göra någonting? Men vi ska se varför. Vad ska vi göra efter 0 millisekunder? Jo, vi ska köra funktionen hello. Så efter 0 millisekunder kör funktionen hello. Det är det som står på den gröna raden. Om vi bara läser det här i en synkron ordning så kan vi tänka, jaha, 0 millisekunder, det är ju direkt. Då kommer väl direkt hello att köras. Nej, för det enda vi talar om med den här raden är att vi säger att vi talar om till webbläsaren. När det har gått 0 millisekunder. Ja, jag skulle kunna gjort så här faktiskt. När det har gått 0 millisekunder så kör den här funktionen. Så med timeouten talar ni om för webbläsaren. Efter 0 millisekunder kör den där funktionen. All er kod som håller på att köras, den ligger just nu här och håller på att köras för fullt av webbläsaren. Eftersom den ligger först i kön. Här kommer ni till den här raden där ni sa efter 0 millisekunder kör den här koden. Det webbläsaren gör då kan den konstatera i en annan tråd att jaha, nu har det gått 0 millisekunder. Då tar den här funktionen, eller den här koden, och stoppar ner den i kön. Och då ligger den här och väntar. Men den ligger fortfarande sist i kön. Så visst det har gått 0 millisekunder, men den ligger bara en sak som kan köra samtidigt. Så sen kommer er kod att fortsätta köra här. Vi kommer att logga I run. Då kommer den att skriva ut i konsolen. Sen kommer den att logga very fast. Så den körde där. Sen returnerar den här funktionen run. Och eftersom det inte finns någonting mer efter run. Så är egentligen det här meddelandet i kön tas bort. För att nu är den kört färdigt. Och det som händer. Nu skulle man vilja animera här. Det är ju att den där. Eftersom det andra meddelandet togs bort så trillar den ner. Och då börjar den här köras. Alltså hello här börjar köras. Och så skriver den ut, when do I say hello?
Så resultatet av den här programkoden, trots att det står 0 millisekunder här på set timeout, så kommer alltså resultatet att bli I run very fast when do I say hello. Så de kommer i den ordningen. Alltså 1, 2 och 3. Ni kan inte ge ett negativt tal till set timeout också, men det säger sig själv kanske. Jag vet inte om det går i sig och vad resultatet blir, men det ska ni nog inte försöka. 0 är det minsta ni sätter där. Men vad det här egentligen bara är ett sätt för er att tala om att den här koden som jag behöver få kört nu, den kanske kräver lite jobb eller någonting. Gör det senare. Gör det så fort liksom du hinner, säger man till den här JavaScript-tolken. För det är inte säkert att om vi kallar det här för kodblock 1 och det där för kodblock 2. Det är ju inte säkert att ettan ligger här och att garantera att tvåan kommer där. För det är mycket, mycket möjligt att det ligger andra saker och väntar här och sen här uppe kommer er tvåa i kön. Det kan ju vara att det har hänt andra saker som webbläsaren har reagerat på och lagt in meddelanden i den här loopen. Så ni kan inte, det finns liksom, det är därför den här nollan här, den säger ingen garanti för hur lång tid det kommer att dröja innan någonting körs. Det kan ta nästan till 0 millisekunder, men det kan ta, ja, om någon har varit lite klantig här så kan det ta flera sekunder. Det vet man inte, det beror lite på hur koden är skriven som ligger före i kön. Men det gör också att vi måste, när vi exekverar kod i en miljö där det kanske är flera skript som är inblandade, måste vi också börja tänka på det här och skriva kod här som är schysst mot annan kod. Kod som inte är schysst mot annan kod är det om ni bara säger, ah, men kan väl få för mig att räkna ut alla primtal upp till några miljarder här, bara för att det är kul att ta något bättre att göra. Och gör ni en sån där grej så kommer du ligga här och ta en fruktansvärd tid. Och medan ni gör det så kan ingenting annat i webbläsaren på den här sidan köras. Visst, i andra flikar så kommer du kunna rulla grejer. Men det är för att varje flik i webbläsaren är sin egen, liksom, har sin egen JavaScript-tolk igång och sin egen miljö igång. Så att visst, webbläsaren som sådan kan köra andra saker. Men på den här sidan ni befinner er på, om ni inte har iframes och grejer, vilket är specialfall. Den här sidan ni befinner er på, om det är andra skript involverade där, kan ingenting köras. Här kan det vara farligt i miljöer som om man har till exempel annonser på sin sida där man tillåter att JavaScript läggs in. Och så får ni in en annons på er sida som gör några sådana här dumheter och bara blockerar hela er applikation eller er sida från att fungera. Så när vi nu skriver kod här så vill vi skriva kod som egentligen håller sig i ganska små block. Som inte gör tunga beräkningar och bara blockerar hela den här kön. Men med små block, det här har egentligen ingenting att göra med hur många rader kod ni har i en JavaScript-fil eller någonting. Visst, alltså har man tiotusentals rader kod, då kan man ju tänka sig att det är ganska mycket att exekvera. Men att exekvera kod går ganska fort. Det är vissa specifika saker man kan göra som tar tid. Nätverkstrafik till exempel, att kontakta en annan server på andra sidan jorden och få ett svar tillbaka. Det tar givetvis väldigt, väldigt mycket längre tid än att eller blanda en array eller vad det kan tänkas vara. Så ni måste hela tiden fundera lite på vad ni gör i den här kön. Vi ska se ett exempel på när man kan ställa till det för sig. Här har vi ett exempel. Det är samma exempel, men jag har gjort en grej här. Jag har lagt in en alert. Har vi gått igenom alert? Det har vi inte, va? Jag vill knappt nämna den heller. Jag tror i RIA-kursen i trean så har David sagt att den som skriver alert i sin kod är automatiskt underkänd. Det är ungefär på den nivån. Så jag skulle vara underkänd i det här fallet. Alert har funnits med sedan länge och vad den gör är att visa en sån här alert-ruta för användaren bara. Vet ni vad? Ja, men titta, det här jag har min fiddle. Jag hade ju förberett. Vi drar igång den där. Så. Nu ska vi se om jag kan förstora det här lite så det syns kanske. Nej, det var lite mycket. Sådär någonting. Så. När jag startar det här programmet så kommer den att köra run. I run sätter den här timeouten på 0 millisekunder. Sen skriver den ut I run i konsolen.
Och efter det så kör den en sån här alertruta, alltså en sån här pop-up-ruta som talar om något för användarna, så får man trycka på OK. Efter det så skriver vi ytterligare något i loggen och så får vi se vad som händer. Om jag kör en liten F12 på den där och så kör vi upp konsolen och så rensar vi och så, hjälp, vad har kontrollen har tagit vägen? Det gick inte, jag laddar om sidan då. Så, här ser vi att jag får upp det här alert-meddelandet och ni ser att den har skrivit ut iRun. Så den körde först iRun och sen kastade den upp det här alert-meddelandet. Och alert-meddelanden är blockerande, vilket vi med all tydlighet ser här. För nu när den visar den här, det enda JavaScript, alltså den ligger fortfarande i den här kön och den här funktionen körs. Så JavaScript-tolken bara ligger och väntar på att alert ska returnera. Och alert returnerar när man trycker på OK-knappen. Så nu är hela den här kön blockerad. Om det skulle börja hända, det händer fortfarande saker i bakgrunden. Webbläsaren fyrar av event till exempel. Det kanske kommer svar från en server som vi har skickat iväg. Det enda som händer är att de här meddelandena nu bara läggs i den här kön. Men vi har blockerat hela kön genom att göra så här. Först när jag trycker på OK nu. Rump, så ser vi att allting faller på. Då kommer very fast och when do I say hello. Det här alert som vi kanske ser. Är ingenting man vill göra, va? Tappar jag alla mina fönster här. Nu ska vi se. Av den här anledningen att alert är så kallat blockerande. Och alert, man kan också säga att det här är en så kallad synkron funktion. Synchronous på engelska. Så att, ja, JavaScript-tolken stannar här. Och väntar där ända tills alert returnerar. Tittar vi på konsollogg till exempel. Så att den beter sig på det sättet eventuellt. Vilket den gör, tror jag. För den här konsollogg returnerar också. Så att JavaScript-tolken går inte vidare förrän konsollogg har returnerat till nästa rad. För det är en, eller ja, så är det alltid i och för sig. Men jag återkommer till de asynkrona anropen sen. Men i det fallet spelar det ingen roll. För den där konsollogg gör jag talar om för webbläsaren att skriva ut någonting i loggen. Så det tar liksom ingen tid. Och det kan till och med webbläsaren eventuellt göra parallellt med att den fortsätter exekvera. Vet jag inte exakt hur konsollogg är implementerad. Men det är inga problem. Men just alerten behöver vänta på användaren. Och så fort vi behöver vänta på användaren. Då är det livsfarligt att göra den här typen av blockerande. För det kan ta lång tid alltså. Så undvik sån här blockerande kod. Och då kommer vi in till det här med asynkron programmering gentemot synkron programmering. Den synkrona modellen, den översta modellen, är ni ganska vana vid. För det är egentligen så ni har tänkt på programkod hela tiden. Om vi bara tänker oss till att börja med att det här är olika delar i kod, det är olika funktioner. Ni har någon funktion som räknar ut och blandar en array och sen så efter det så följer den här lila biten som betyder att ni delar ut ett kort från den här arrayen. Och sen så kommer det gula som betyder att spelet kanske ligger i en loop och går igenom 8 kort och så vidare. Alltså det här är ju den liksom klassiska modellen som ni kanske har sett på programmeringen hittills. Men om vi istället börjar fundera, det kan ju vara som så här att det här cerisa fältet tillsammans med det lila kanske på något sätt, och jag har glömt lite olika storlek, de skulle vara lika långa här nu inser jag, på både upp och ner, de tar lika lång tid oavsett. Det cerisa och lila fältet här, det kanske är användarinput. Alltså ni har kastat upp någonting där användaren ska få mata in ett tal. Och först när man har fått det där talet så kan ni här göra en uträkning av det där talet. Så att ni väntar på att användaren skriver in ett tal. Sen här har vi någonting som gör något annat på sidan. Det där kanske gör ett nätverksanrop. Och när det där nätverksanropet är gjort så kanske ni skriver ut
Och ni kanske gör ett nytt nätverksanrop. Ja, syns nästan. Så ni skriver ut och gör ett nytt nätverksanrop. Det visar sig då att den här och den här beror på att den gula är färdig. Vi kan inte göra det förrän den gula är färdig. Men ni ser ju här hur lång tid det här tar också. Först måste vi vänta en massa på användaren och sen gör vi någon uträkning här. Uträkning. Sen skickar vi något nätverksanrop och så skriver vi ut resultatet av det och sen gör vi ett nytt nätverksanrop. Om vi tittar på beroende här så kanske det är så i det här fallet att den där är beroende av den. Den här är beroende av den gula och den blåa är beroende av den gula. De kan inte köra innan de här är färdiga. Men det finns egentligen ingenting som säger att inte det här blocket här skulle kunna köra parallellt som det här användaren matar in någonting. Och det är just det som är den asynkrona programmeringen. Att vi kan sätta upp det här på ett sådant sätt så att de här körs parallellt istället. Och tittar vi då på hur vi får timelinen när vi tittar ner med asynkront, alltså då i princip samtidigt, inte riktigt, men nästan samtidigt, så ser vi till att starta både nätverksanropet och vänta på att användaren ska mata in någonting. Nu visar det sig att nätverksanropet gick fortare och så när nätverksanropet är färdigt, då kan vi göra båda de här två grejerna som var beroende på det parallellt. Vi behöver inte liksom köra dem en efter en. När användaren har skrivit in sitt så kan vi göra det där. Så att när användaren har skrivit in det där, då är vi redan färdiga för anropen har gjorts parallellt medan användaren höll på att skriva. För det tar ofta ganska lång tid, till exempel att skriva någonting kan ju ta en del. Ganska lång tid om man jämför med faktiskt till och med nätverkstrafik och så vidare. Tittar vi då och bryter ner den här undre modellen. Nej, fel. Ska ditåt. Så kan vi se det här. Jag försöker rita. Det här. Det kan ni se som er huvudtråd eller den här kön som fanns i den här eventkön då. Där vi ser, och nu går tiden, vi börjar härifrån. Det där är det första som händer, det andra, det tredje, det fjärde och det femte. Sådär. Alltså det här är fem stycken sådana här meddelanden i den här kön nu. Där det första och andra på något sätt initierar saker och ting. Det kan till och med vara att den första och den andra är samma kod i det här fallet. Alltså ni talar om att när användaren skriver, har skrivit någonting och klickat på skicka. Alltså den här nedre, Cerisa. Säg till då så gör vi någonting. Och efter ni har initierat det, alltså satt i det här fallet en eventlyssnare då på en submit-knapp. Så talar ni också om gå och hämta någon nätverksinformation från någon annan server. Och så säg till när du är färdig. Egentligen säger ni det till webbläsaren när ni sätter lyssnare. Och sen är ni färdiga med ett program. Det var det lilla liksom. Det var de här två raderna. Sätt upp en klickhanterare och initiera nätverkstrafik. Sen är ni färdiga med app.js till exempel. Ja, då börjar det hända grejer i bakgrunden. Så småningom så är nätverkstrafiken här färdig. Och då kommer nätverks- eller webbläsaren helt enkelt att kasta ett meddelande till den här kön och säga nu är jag färdig. Eftersom det inte fanns någonting här i kön så kommer det där att börja köras direkt. Och i den så konstaterar ni att när vi har fått nätverkstrafik då ska vi skapa två nya. Göra någonting. Vi skulle göra någon utskrift, det här gula, och så skulle vi göra ett nytt nätverksanrop. Talar ni om, gör det där. Och eventuellt så kommer de här också och ge upphov till pilar tillbaka sen. Det beror på vad man gör i de där. Sen går det en halv evighet här. Och så helt plötsligt så har användaren klickat på skicka. Webbläsaren lägger till ett nytt meddelande i den här kön. Och ni kan göra någonting beroende på det där meddelandet. Och det fina med den här modellen. Det är att här blir en väldig massa utrymme ledigt nu. Om man tittar på den där kön så ser ni att det finns ju massvis med space här medan användaren liksom håller på och skriver. Där inte är liksom kön är upptagen, den är ledig. Vilket betyder att händer det någonting så kommer det där kunna köras direkt. Hade ni kört med den synkrona modellen här
Wow. Varför har den hängt sig? Så. Hade vi kört med en synkrona så är det här i princip er huvudloop eller kö. För att ni helt enkelt bara säger, istället för vänta på att användaren skriver in något och meddelar mig, så täller ni om att nu ska användaren skriva in något och jag väntar. Och så bara står den och väntar, precis som alerten när man klickar okej. Då bara går det massvis med tid här och ingenting annat körs. Och så helt plötsligt skriver man in det man ska. Ja, då kör ni nästa grej som också tar tid. Och sen startar ni nätverkstrafik och ligger och väntar på att svaret ska komma och så vidare. Så den synkrona modellen här, den blockerar kön extremt mycket. Och det är det vi vill undvika. Vi vill att vår kö hela tiden liksom får möjlighet att släppa in annat att göra. Vi kommer i slutet på kursen att titta på, för jag menar, det är en sak att tala om för webbläsaren att hämta den här informationen från en server, säg till mig när du är färdig. Men i vissa fall behöver ni skriva kod som tar väldigt lång tid att exekvera. Exempelvis ni ska räkna primtal, varför man nu skulle vilja göra det. Men om ni skulle vilja göra det, eller göra beräkningar av annan sort som kräver mycket tid. Som ni vet att när ni har kört den här beräkningen på normalsnabb dator så tar det 8 sekunder att göra den här uträkningen. Då vill ni inte ha den liggande i huvudflödet och bara göra den där uträkningen där, utan då vill ni själva göra ett sånt här liksom meddelande, kasta iväg det, göra uträkningen någon annanstans och sen få ett meddelande när den är färdig. Och det är någonting som heter web workers som man kan använda sig av då. Då har man egentligen en egen tråd som körs någon annanstans och så kan man skicka meddelanden mellan de här. Men det kommer mycket senare i kursen, det behöver vi inte tänka på just nu. Man kan säga den vanliga programmeringskoden ni skriver för att loopa arrayer, för att göra den typen av liksom operationer, det tar liksom ingen tid i de här sammanhangen. Det som tar tid är nätverkstrafik, vänta på användaren och den typen av aktiviteter. Och vi ska så sakteliga nu börja ta oss mot det här att kommunicera med andra servrar och kommunicera över nätet eller över internet. Och då finns det ju ett protokoll, HTTP-protokollet, som är det protokoll som Tim Berners-Lee tog fram samtidigt som HTML. Och det hör man ju på namnet, va? Hypertext Transfer Protocol. Det är ganska uppenbart att Hypertext Transfer Protocol är ett protokoll för att transportera hypertextfiler. Va? Alltså det på något sätt kommer av namnet. Och egentligen det mesta, när ni går in på en webbsida idag, det mesta resurser som laddas in på den här sidan, om det så är bilder eller JavaScript eller CSS, HTML, så går datan till väldigt stor del över det här HTTP-protokollet. När ni skriver in en adress och trycker enter så skickar webbläsaren en request till servern, det är en HTTP-request. Servern svarar med en response, en HTTP-response. Ni fyller i ett formulär och trycker på skicka så postas den här informationen med ett HTTP-postmeddelande och ni får en respons tillbaka och så vidare. Nu finns det, alltså i början så likställde man kanske webben i mångt och mycket med att det var data som gick över HTTP-protokollet, men nu finns det andra protokoll vi kommer att titta på i den här och nästa kurs, något som heter WebSockets som är ett eget protokoll. Där det också kan ett sätt att få data och kommunicera mellan webbservern och andra servrar. Så att allt behöver inte gå på över HTTP-protokollet, men väldigt mycket gör det. Och det är väldigt viktigt för er att känna till hur det här fungerar någorlunda i alla fall. Känner ni till get och post? Har ni jobbat med formulär i HTML och CSS-kursen? Det har ni, va? Eller? Ni har i alla fall skapat lite formulär och sådär. På något sätt. Och då vet ni på den här formtaggen så ska man alltid ange en method. Attributet method. Och i method talar man om vilken HTTP-metod vill man använda. Och handlar det om formulär på en webbsida så är det i princip uteslutande get eller post man brukar använda sig av. Och kanske oftast post om man postar någonting till servern. Det finns fler HTTP-metoder. Vi har put och delete till exempel. Där delete ganska så väl säger sig själv, alltså man vill ta bort någonting från servern.
ni kommer använda det här ganska mycket när ni jobbar med API:er på servern. Ni kanske har ett API där det finns nyhetsartiklar till exempel. Och då kan man använda HTTP-metoden delete mot det här API:et som finns någon annanstans för att indikera att jag vill ta bort en artikel. Man kan använda put för att tala om att man vill lägga till en artikel. Man kan använda get för att tala om att jag vill hämta en artikel. Titta lite på John här. Man kan använda post för att göra en uppdatering av en artikel. Eller skulle du vilja använda... Ibland kan man vrida lite på dem för post och put. Men i teorin så har du rätt. Man kan se lite olika här vad det gäller post och put. Och sen fanns det en till som heter patch. Patch. Som är tänkt för uppdateringen. Och där patch då är tänkt för uppdatering. Men ni kommer ju att få testa på de här lite mer ingående när vi börjar konsumera och skriva egna API:er. För den här kursen så... Ja, ni kanske kommer att använda put och delete. Vi får se, det beror lite på hur labbuppgifterna kommer i slutändan. Men i början nu så är det väldigt mycket get och post vi kommer att fokusera på. Get för att i princip indikera att vi vill hämta någon information. Och post så fort vi vill liksom skicka någonting till servern som servern ska göra någonting med. I vissa fall får vi ett svar tillbaka, men det behöver inte vara. Eller ja, vi får alltid ett svar tillbaka, men vi behöver inte få data tillbaka i alla fall. När det gäller post. Vi kanske bara får okej, det gick bra det här du försökte göra. De två grejer jag vill att ni ska kunna om HTTP. Det är att det finns olika metoder. Det finns olika HTTP-methods. Ni ska också veta om att det finns olika statuskoder. Och det här känner ni nog också igen, va? Om inte annat om ni har surfat på webben någon gång så vissa av de här ganska bekanta. 200 är väl den vanligaste statuskoden. Det betyder helt enkelt bara att allt gick som förväntat. Allt är okej. Om ni hämtar en webbsida så kommer ni i webbläsaren att få en massa sådana här statusmeddelande 200. Man kan få lite andra och det här är bara ett urval av alla. Om ni klickar på status codes här uppe i presentationen så kommer ni till MDN där de har listat alla statuskoder. Så om ni vill veta exakt vilka som finns, men det är ganska många fler. 301 och 300 området på något sätt brukar indikera att någonting har flyttat på sig. Att det är redirectat, att det inte ligger där jag förväntade mig att det låg. Det kan vara att en domän helt enkelt har flyttats. Man hette tidigare det här, sen har man flyttat till en annan domän. Då kan man indikera det med till exempel en 301 som säger att det här innehållet som tidigare fanns här, det finns numera på ett annat ställe. Vad som händer för webbläsaren då är att när ni surfar in till den gamla adressen så får webbläsaren tillbaka en 301 tillsammans med var finns det nya innehållet. Jaha, det är på den här adressen, och så redirectar webbläsaren automatiskt dit och hämtar innehållet därifrån istället. Det kan vara såna här 307 som indikerar att det här är temporarily redirected. Av någon anledning så ligger det inte på den här positionen just nu. Men det är en indikation att materialet bör ligga här så du har rätt adress. Liksom. Men just för tillfället så ligger det på ett annat ställe. Så 300 spannet på något sätt en redirect. 400 spannet. Här har vi att vi har på något sätt gjort något fel från klientens sida. Vi har till exempel kanske försökt skicka en request till servern som servern inte vill behandla, som är felaktig helt enkelt. Kan man få en sån tillbaka en 400? Din request är felaktig. Du har försökt posta till ett fält som heter username, men du skrev användarnamn istället när du försökte sätta det här. Du har gjort fel på något sätt. Det kan också betyda att du är inte behörig att använda de här resurserna. Du måste ha en autentisering på plats, logga in på något sätt. 404 känner ni alla igen, eller hur? Alltså, not found. Ja, visst. Förfrågan ser bra ut, men det du frågar efter, det har jag inte. Och då får man en 404 tillbaka. 500-spannet, då är det på något sätt att något har skett på servern som vi inte hade räknat med. Det är inte du som har gjort något fel som förfrågar servern, men servern har lyckats ställa till det för sig själv på något sätt. Det kan vara allt ifrån att en databas har slutat fungera så att man får interna fel i koden när man försöker anropa databasen.
det kan vara en server som inte ens är uppe som försöker kontaktas och så vidare. Så det indikerar på något sätt 500-felen att någonting har gått fel på servern. Ja, vilket i praktiken betyder det är troligtvis inte ert fel. Visst, sen finns det fall om ni råkar, om man har buggig kod till exempel, ni råkar skicka in någonting till servern som gör att servern kraschar, då kan ni ju få en 500 tillbaka. Och då beror det ju på er, fast eller inte egentligen, det är egentligen dålig kod på andra sidan i så fall som inte tog om hand det här. Och när jag säger er nu så menar jag att nu är vi hela tiden i klienten, vi programmerar i klienten i den här kursen, så det är därför det är liksom 400, då har vi gjort något fel, 500, då ligger felet hos John eller vem som har skrivit den här servern. På labben till exempel, är fel examinationen som ni gör, då kommer ni att jobba mot en extern server. Om ni får 500 tillbaka då, John, då är det ditt fel, va? Nej, då är det själva serverns fel. Ja, då är det serverns fel och inte Johns fel, säger jag. Nej, okej. Men det är i alla fall inte ni som har ställt till det då. Om ni får 400 tillbaka, då har ni troligtvis gjort någonting som inte är rätt. Så det kan ju vara ett bra tips att tänka på till den. Men normalt sett så vill vi ofta få en 200 tillbaka. Vi kan väl titta bara på hur det ser ut. Webinspekten är ju utmärkt till det allra mesta. Bland annat så har vi den här nätverksfliken här uppe. Och om jag laddar om sidan samtidigt som vi har den där uppe, så ser vi att här rullar det på, va? Den laddar massvis med resurser. Polisen.png, spännande. Vad kan det vara? Det får vi se sen. I det här fallet så ska den där vara ikryssad. Vi fick väldigt mycket 300 här. Vilket i och för sig var konstigt. Det måste vara GitHub som ger oss dem, va? Ja, det kan ju vara lite speciellt eftersom jag kör det här på GitHub nu, så det kanske inte riktigt tänkt att man ska göra så här. Men vi ser här har jag fått en massa 200 i alla fall. Någonting har gått bra. Jag kan gå in på någonting. Vi kan gå in på polisen.png. Och så kan vi titta i headers här. För om ni går in på en resurs som ni har laddat, så får ni upp den här alternativet och klicka på headers. Och under headers, då ser vi så kallade HTTP-headers som skickas fram och tillbaka. Det här är den här typ, det är information som egentligen inte användaren ser på webbsidan, men som skickas med hela tiden. Som webbläsarna använder för att ta reda på vissa saker. Till exempel så ser vi att vi har en request header, det är den vi har skickat. Vi ville läsa någonting. Vad ville vi läsa? Jo, vi ville läsa en bild. Och nu ser jag inte vad den står med. Det är dumt. Jag är helt blind. I och för sig, jag får bara en. Jag fick ingen två. Jag får en. Det är något modify på den. Jag får en cached version så att webbläsaren behöver inte ens gå dit. Jag har disabled cachen där. Det kan nog hjälpa lite. Ja, nu blir det bättre. Nu får vi 200 på det mesta istället. Det här brukar vara ju som så att den där är disabled normalt sett om ni går in numera i utvecklingsverktygen. Om det inte är det så är det en bra grej att slå på när ni sitter och felsöker, för att annars så är det lätt hänt att saker och ting är cachat i webbläsaren. Jag fick fortfarande 301 på polisen. Då tar vi den här course error. Här har vi en request. Ja, den ser fortfarande likadan ut. Där har vi URL:en i alla fall. Ja. Jaha, det där är den där. Ja, just det. Ja, men det är ju responsen jag är på. Där. Där ser man det. Den här, om vi tittar så där, så är det någon sorts, det är alltså Google som har, eller Chrome som har tagit de här headers och försöker presentera dem på något vettigt sätt. Om vi klickar på view source så ser vi hur den här headern ser ut. Och då säger den get den här bilden över HTTP i det här fallet version 1.1. Så att i vår request som har skickats iväg så står det helt enkelt att vi vill hämta med get den här bilden och så vidare. Och sen finns det lite information om vad man tillåter. Ni ser att den skvallrar lite om vad jag sitter för operativsystem, vad det är för webbläsare och så vidare och så vidare. Och det är här ni ser att det här är lite broken. Jag sitter i Chrome nu, men det står fortfarande Mozilla där. Och sen står det Apple WebKit, fast det är ju Blink. Eller ja, Blink heter den, va? Som körs numera i Chrome. Och ja,
Sen står det någonting om Chrome på slutet. Men det här är sån här liksom gammal legacy-kod som bara ligger med för att gamla webbsidan inte ska sluta fungera. Så vi kan titta på ganska mycket information här. Och vi ser att vi får en respons tillbaka från servern som säger 200, det här var okej. Och sen lite information om den här bilden som är skickad. Och trycker vi bort den där, jag har en slide på det där inser jag. Så här kan förenklat en get se ut då. Det brukar vara på något sätt att man har en get och sen så, vad är det jag vill hämta? I det här fallet så har jag skickat med lite parametrar. Jag har skickat med en parameter user Ellen och en message hello. Och det där känner ni igen om ni söker på Google till exempel, så får ni upp sådana här parametrar också med er sökning. Så att jag kan göra en bokmärke på den här eller skicka den här sökningen till en kompis som får upp, ja, i teorin, något liknande sökresultat. Men det kan ju vara väldigt olika i det fall. Jag talar om att det är lnuserver.se jag ville komma åt. Och sen så har jag identifierat mig som latet så som browser. Och responsen från servern ser vi. HTTP 1.1.200, okej. Det är så här mycket information som har tagits emot. Informationen har content type. Text HTML. Vad är det för typ av information? Jo, det här är text HTML, alltså vanlig HTML-kod. Och efter alla den här headern i det meddelandet så ligger sen det som vi ser om vi tittar på view source i browsern. Alltså den kod som vi har efterfrågat. I det här fallet med att det var en bild, ja, då ligger det troligtvis någon form av bitström här. Eftersom det är ett binärt format och inte ett textformat när det kommer till i alla fall pingbilder till exempel. Men då står det också en annan content type. Då kommer det väl att stå image/png eller något liknande som content type. En post. Här ser vi skillnaden. Om ni tittar på getten när jag skickar in variabler. Jag skickar in user, Ellen och message hello till servern. Jag vill skicka med någon information. I en get så måste jag skicka det i URL:en. Alltså det är samma sak som om ni skriver upp i URL-fönstret. Men med post så har vi möjlighet att skicka den här informationen inbäddad i meddelandet och inte i URL:en. Så i det här fallet så har jag sagt att jag vill posta till servern the server page eller lnuserver.se/theserverpage. Okej. Och jag har en content-length på 24. Det här räknas oftast ut automatiskt av, i det här fallet JavaScript som vi kommer koda, så läggs det där på automatiskt så vi inte behöver tänka på det. Och sen här nere, inbäddat i meddelandet som skickas till servern, ligger våra parametrar med. Det är ofta så här om ni loggar in på en webbsida så är det väldigt sällan att ett användarnamn och lösenord på något sätt står upp i URL:en, va? Utan det där brukar förhoppningsvis bäddas in i requesten och då görs ju det i den här post-requesten. Samtidigt som förhoppningsvis också kommunikationen är krypterad. Alltså det är inte HTTP som används utan det är HTTPS. I alla fall om det är känslig data som skickas så bör det ju vara HTTPS. Och vi, ja. Om det är HTTPS så ligger den läsbar. Alltså om vi har ändpunkterna, om vi har klienten här och servern där och så skickas meddelandet här och det är över HTTPS. Då kan ingen liksom mitt emellan här i någon router eller någon switch eller någonting öppna det här meddelandet för det är krypterat. Då är hela liksom, det är väl innehållet härifrån va John som är krypterat. Om det inte är lite till. Eventuellt så kan det vara någonting. Jag kommer inte ihåg det exakt om det är vissa request-parametrar som också är krypterade. Men innehållet är krypterat i det fallet. Men visst, sitter du i webbläsaren så kan du fortfarande se det där. För att webbläsaren kan ju dekryptera det så den gör ju det åt dig. Men ingen på vägen så att säga kan komma åt den här informationen. Och det är just det som man måste se upp med. Alltså, det här är egentligen inget säkert sätt att skicka data om det inte är krypterat. För att det finns väldigt många instanser på vägen som undersöker headers som skickas och eventuellt loggar dem. Till exempel ISP kanske loggar HTTP-headers som är skickade och då loggas också den här informationen om man inte använder HTTPS då.
Så att det är ingen liksom, man får inte se det som en säker grej att skicka data på det sättet. Men jag brukar säga att det här sättet det förhindrar i alla fall överaxelattacker. Och med överaxelattacker så menar jag att någon står bakom er och tittar och ser i webbläsarfönstret vad ni har för lösenord. Det ser man ju inte i alla fall. Man måste öppna utvecklingsverktygen för det. Vi får sedan en respons tillbaka som bara säger okej, okay, vad bra, jag har tagit emot Ellen och Hello. Och troligtvis så kanske det står någonting om Ellen och Hello, eller man har hämtat en användaren Ellen i databasen och skrivit ut information eller whatever som händer. Det är ganska dumt att gå på Ellen då bara som användarnamn kanske. Om det inte är unikt. Ja, det kan det ju vara på den här sajten. Då ska vi ta lite rast. 10 minuter hinner vi med idag. Och sen ska vi börja nyttja det här nu då. Att liksom börja skicka meddelanden äntligen. Och kunna kommunicera med omvärlden på något sätt. Och det ska vi göra på Ajax. Vi fick en liten fråga i rasten här av Anders. Jag kan väl kommentera den för samtliga. Det här med om man har tidigare skrivit klassiska webbapplikationer i POP med någon databas eller någonting. Är det inte som så att man brukar bara använda get och post även när man ska ta bort någonting? Och så brukar det vara. Tittar man på vanlig formulärhantering i webbläsaren så har den bara stöd för get och post oftast. Så att då brukar man göra som så att när man ska ta bort någonting så postar man ett ID som man vill ta bort och så sätter man någon ytterligare parameter, kanske method lika med delete eller delete lika med true eller något sånt här för att indikera så att när servern tar emot det här så förstår den, jaha, det är inget postmeddelande som vill lägga till något utan i det här fallet ska någonting tas bort. Men i den här kursen så kommer ni nästan uteslutande att jobba mot så kallade restfulla API:er. Där vi har skrivit servrarna på ett sådant sätt att ni kan använda alla de här metoderna. I första examinationsuppgiften så är det get och post. Ni kommer att använda inte put och delete för ni får inte ta bort någonting utan det är endast en server för att läsa på. Ni får träna på det här. Men i kommande kurs så kommer ni att titta på de här put och delete också. Sen fick jag en fråga angående vad sa vi om kön? Vad var frågan? Kommer du ihåg? Om man kunde prioritera. Ja just det. Kan man prioritera meddelanden i den här kön? För det skulle man kanske vilja att vissa meddelanden är viktigare än andra så att man vill att de ska komma igenom. Och det går inte utan den här kön är liksom det som kommer först in det kommer också först ut. Så att vi måste ha lite disciplin när vi skriver kod. Rättare sagt. Och sen i ärlighetens namn, när man tittar på livstiden av er applikation så troligtvis, om jag menar det här är tiden som går på det där hållet och så sätter jag gröna streck för den kod ni kör så kommer det troligtvis bara att se ut så här någonting. Om ens det. Alltså den tid ni ockuperar i liksom den här kön kommer troligtvis att vara väldigt, väldigt liten i det stora hela. Men visst, gör ni en sån här alert helt plötsligt? Om ni skulle gjort en alert här borta istället? Ja, då skulle ni liksom... Om det här var 2 sekunder så kanske det tar 10 sekunder för användaren att klicka på knappen. Så att den alert, den bara liksom raserar ju det här fullständigt och bara blockerar hela kön. Så synkrona anrop är farligt och det är det vi ska försöka undvika. Då ska vi titta på hur vi inte ska göra. Vi börjar i den änden, så skriv inte nu. Lägg ner pennorna. Nu ska vi börja kommunicera mot en server på något sätt. Och vi ska göra det med ett synkront anrop. Alltså ett blockerande anrop i webbläsaren. För att kommunicera med andra servrar från webbläsaren så använder man ett objekt som heter XML-HTTP-request-objektet. Det var lätt och lagom lätt va? Att komma ihåg, inga större problem. Det var faktiskt det Microsoft som kom på det här namnet en gång i tiden så vi får skylla på dem. XML-HTTP-request. Man gör ett nytt objekt av den typen och den typen är inbyggd i alla moderna webbläsare från IE7 tror jag. Så vi har nytt objekt av typen XML-HTTP-request. Sen initierar vi den här requesten, den här förfrågan, genom att skriva request.open. Den första parameter man ska skicka, det är metoden vi vill använda, i det här fallet get.
Den andra parametern, det är vad vi vill hämta. Det kan vara en URL, alltså ni kan skriva http://github.com/någonting som ni vill ladda ner. Ni kanske har någon fin gist eller någonting ni vill liksom hämta ner från GitHub. Då kan ni skriva den adressen där. Det finns vissa restriktioner där och jag kommer till dem. Och sen, just jag tänkte, vad är det? Den där brukar jag inte skriva. Den ska ni inte skriva heller. Men i det här fallet så har jag skrivit false här. Och skriver man false där så talar man om att vi vill göra det här synkront. Och det är det vi inte ska göra. Det där talar då om att okej, skicka iväg anropet och vänta till vi får ett svar. Okej. Okay. Sen kör vi en send här. Request.send, då skickas anropet iväg. Men eftersom det här är synkront så stannar webbläsaren där, eller JavaScript-tolken stannar där och väntar nu. Den skickar iväg förfrågan. Vänta, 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 vänta. Så småningom kommer ett svar tillbaks och då kan vi logga resultatet där genom att skriva request.req.responseText. ResponseText är det här som vi såg i webbläsaren här. När vi hade gjort en request på något sätt, om vi tar index där. ResponseText är det där. Det står ju response här till och med, va? Så responseText är det som står här i när vi har gjort en förfrågan i webbläsaren. Okej. Okay. Och så skriver vi ut den där texten och allting kommer att fungera jättefint. Men tittar vi på vad som händer i den här kön då, eller i vårt program, så är det här ett helt meddelande. Hela det här uppifrån och ner är ett meddelande i kön. Så vi lägger till det här och sen körs det här uppifrån och ner. Det betyder att vi kör den här new XML HTTP request. Den tar inte så lång tid. Den tar några, jag vet inte. Vet inte hur många, men det är knappt millisekunder i alla fall. Det är nog mikrosekunder. Så vi kör den där. Sen gör vi den här request.open som bara konfigurerar requesten. Den tar ingen tid heller. Sen kör vi send. Jaha, vad händer då? Jo, då ska webbläsaren kontakta vår server någon annanstans. Servern här, den måste jobba för att hämta den här informationen. Den kanske måste läsa på en hårddisk som ska spinna igång och hämta ut den här informationen. Det kanske finns i en databas. I vissa fall behöver den där servern kontakta andra servrar för att hämta information. För att ni ska få det här svaret. Så det tar ganska lång tid i de här sammanhangen. Sen om det där går på 200 millisekunder tycker vi jättesnabbt. Men i sammanhanget är 200 millisekunder en väldigt, väldigt lång tid. Speciellt är det som så också när ni sitter och utvecklar. Så tittar ni på, oh, det gick på 12 millisekunder. Bara, jäklar mig vad snabb min applikation är. Och sen publicerar ni den på Amazon i USA. Och så har ni, gör ni requests ifrån Sverige. Och så visar det sig att de där tar helt plötsligt 800-900 millisekunder. Då går inte er applikation så rappt längre, utan då får användaren sitta och vänta. Så att det är lite lurigt det där med nätverkstrafik just. Så småningom blir servern färdig. Och send kommer att returnera. Bara hopp, nu är jag färdig. Och så loggas det här responset som vi fick från servern. Men det betyder ju att vi har allt ifrån 20 millisekunder till 2 sekunder här. Då hela webbläsarinstansen eller hela fönsterinstansen här är låst av vårt meddelande som bara ligger och kloggar igen kön. Det bara läggs på nya grejer ovanpå som inte kan köras. Det här är inget bra sätt att göra det på. Därför, nu vet jag inte hur det är i Chrome. I Firefox i alla fall så är den där möjligheten borttagen sedan några versioner tillbaka sen. Alltså det går inte att göra synkrona anrop överhuvudtaget längre. Den här var tänkt för liksom, i vissa fall så kanske det är bra att kunna göra det här. Men den missbrukades av folk som inte förstod att ja, det här vi har gått igenom nu, att man till exempel blockerar hela kön. Vilket gjorde att den där började användas när den inte ska användas av de som inte förstår hur man ska göra istället. Vilket gjorde att det blev bara problem med den där. Och därför har Firefox valt att stryka den. Så den fungerar inte. Om den kommer tillbaka vet jag inte. Det står bara i dokumentationen att den är borta tills vidare i alla fall. Så det är inte säkert att det här ens fungerar att köra idag, beroende på webbläsare. Det här är inget bra sätt att göra det på. Hur ska ni göra? Jo, ni ska göra så här istället. Det ser betydligt krångligare ut. Och det är mer att förstå. Men det här ska ni förstå. Och det som är skönt är att modellen är precis samma som ni jobbar med när ni jobbar med event.
när ni jobbar med alltså användarevent, när man klickar på grejer och så där. Det är samma liksom princip bakom det här. Så vi tittar på koden först och främst. Det första vi gör, det är att vi gör en new XML HTTP request. Jag kommer återkomma till varför den heter som den gör. Sen sätter vi upp en eventlyssnare på det här objektet. Den där modellen känner ni igen. Det är precis som när ni sätter en eventlyssnare på en knapp till exempel som ska klickas på. Vi tar vårt requestobjekt.addEventListener och vi vill vänta på ett event som heter load. Load körs när ni har fått ett svar från servern. Vad ska köras när vi får ett svar från servern? Jo. Den där koden. Sen kör vi en open på samma sätt som innan genom att konfigurera. Observera att jag inte har någon komma false här. Den är default true, så ni behöver inte tänka på den där att sätta false överhuvudtaget eller true. Den är default till true, vilket betyder att det är ett asynkront anrop. Sen kör vi en request.send. Sen är ett program färdigt och ni kan låta massa andra saker ske i webbläsaren. Sen, då ser vi vad som händer. Vi gör den här tidslinjen. Vi klickar på send. Send returnera direkt, va? Så send här, när ni har satt upp den asynkront på det här sättet, då kommer send direkt att returnera innan den har fått ett svar. Den kommer bara säga, jajamän, jag har skickat förfrågan, det är färdigt. Jag kommer inte att vänta på den, men det är skickat och klart. Du får reda på när den är färdig. Massa annan kod körs. Sen, när servern har gjort sitt jobb, så kommer webbläsaren, när den får svaret, så kommer den att ta det här meddelandet, stoppa ner i meddelandekön, så att så fort det är ledigt så körs den där koden och requesten loggas. Ser inte så farligt krångligt ut, va? Ändå. Alltså det är precis på samma sätt som ni får resonera med alla andra event. Så att det funkar på samma sätt. Om ni hamnar i en situation där ni börjar förvänta er att den här är synkron, då kommer ni sen att skriva kod som ser ut så här. Request.responseHeader. Nej, responseText, förlåt. Alltså ni börjar använda responseText direkt efter ni har gjort send. Men det finns ingenting där då. Den är bara undefined. För det, alltså servern har ju inte... När den där raden, gröna raden körs, det är ju direkt här. Då har inte ens servern liksom, har inte ens fattat att ni vill den någonting ännu. För det dröjer så lång tid i sammanhanget. Så att ni kan inte använda response text direkt här efter. Ni måste vänta till den här eventlyssnaren kör. Och det där kommer ni att kanske gå bet på några gånger. Om ni kommer i en situation där ni känner att fast, jag har inte fått någonting. Men jag sätter en timer här och väntar i 500 millisekunder. Ah, då ska det börja ringa en klocka som säger, nej men vänta nu, det måste gå att göra det här på ett annat sätt. För behöver ni sätta en timer för att vänta på att någonting över nätverket ska ske. Ja, då är det här som ni inte riktigt är med på, va? Att det sätts en eventlyssnare som helt enkelt exekveras när svaret kommer tillbaka. Det här är, John, kan man säga det? Att förstå den här sliden är 70% av kursen. Tar jag i då? Ja, men nästan. 50 då. Ja, det var att ta i. 50 då. Den är viktig, ja. Ja, den är viktig. Ja, men det här går ju igen, va? Alltså, hänger ni med på detta så hänger ni också med på eventen som vi gick igenom förra veckan. Och så mycket krångligare så här blir det inte egentligen i den här kursen. Sen kan ni kombinera det här med det ni kan sen förra kursen med typer och dittan och dattan och objekt och prototyper och this och that och allt vad det är som kan liksom ställa till det som jag visade i Bartboard. Men i grund och botten så är det inte krångligare så här. Eller ja, det blir krångligare. Lite snart. Ajax först och främst, den här termen Ajax. För vad ni har gjort här, det här är ett Ajax-anrop kallar man det. Liksom. Om ni pratar med en annan utvecklare, ah, bara, jag hämtade det via Ajax. Då är det det här ni menar när ni säger Ajax. Vad kommer Ajax ifrån då? Jo, det står för Asynchronous JavaScript and XML. Och tittar vi på namnet så står det XML HTTP request. HTTP request är vi rätt med på, va? Alltså okej, det är en HTTP request. Det är det vi gör.
Men vad kommer XML in i bilden? Vet ni vad XML är överhuvudtaget? Alla tittar på varandra. Borde vi det? XML är ju ett format för att beskriva strukturerad data. Tittar vi på webben så HTML var tänkt att skrivas som XML. HTML har rötterna i något som heter SGML och det är samma uppmärkeringsspråk som XML har sina rötter ifrån. Så därför XML och HTML är rätt likt syntaxmässigt. Men det är bara ett sätt att strukturera. XML är ett sätt att strukturera data. Det var framtiden 2002. Då skulle allting vara, då skulle försvaret skriva sina manualer i XML. Allt skulle vara i XML, för det där var liksom framtidens format. Där kan vi arkivera saker i och sådär. Sen visade det sig att det är rätt knepigt och jobbigt och besvärligt. Och det är namespaces och det är... Man blir knappt klok på det där till sist. Alltså det är ett rätt kraftfullt format, men det är också lite bökigt för människor att underhålla och skriva det där. Tanken är i alla fall att ha ett format som alla datorer och elektrisk utrustning i världen skulle kunna enas om och få skicka meddelanden och så vidare. Så ha ett gemensamt format. Så XML 2005 var också väldigt, väldigt på framfart. Och tanken med det här objektet var då att okej, då ska man kommunicera med XML fram och tillbaka mellan server och klient. Och det var det man gjorde också i början. Den här termen Ajax, den myntades av Jesse James Gareth 2005 i en artikel som ni jättegärna får läsa här. Där myntade han det här uttrycket. Och eftersom det stod XML här i XML HTTP request så la han in det namnet också då, Ajax. Idag säger man XML här, att det råkar stå XML på slutet, det bryr vi oss inte om helt enkelt. Vi tittar på asynchronous JavaScript and data eller någonting. Det är lite oturligt att det på något sätt ligger i namnet här också, XML HTTP request. Visst, det finns vissa funktioner inbyggda på det här objektet som är speciellt avsedda för att skicka XML-information. Vi kommer inte att titta på det inom ramen för den här kursen, för vi kommer inte att jobba med XML. Vi kommer att jobba på ett annat sätt. Så visst, det finns väl en anledning till att det finns i namnet. Men det är synd att den inte heter HTTP request, kan jag tycka. Men, det där går långt tillbaka och det är Microsoft som redan 99 så implementerade man en så kallad ActiveX-kontroll i Microsofts webbläsare som kunde användas på det här sättet som vi precis tittat på. Det här kopierades sedan av Mozilla, Safari och Opera, fast man gjorde det inte som en ActiveX-komponent. ActiveX-komponenter är något Microsoft-påfund som fanns en gång i tiden i deras webbläsare som inte finns längre. Tror jag inte i alla fall. Nej, absolut inte Edge. Kanske finns i Internet Explorer fortfarande. Man valde att implementera det här som ett objekt i JavaScript istället och döpte det till XML HTTP request eftersom Microsoft hade döpt det på det sättet. Och sen bildade Jesse James Gareth termen 2005 och 2006, så gick Microsoft över i och med IE7 och implementerade i sina webbläsare också. Så sedan 2006 så har vi det här objektet och vi kan nu jobba med det. För ett antal år sedan fick man göra massa polyfills med att om det var Internet Explorer så fick man hålla på med ActiveX-komponenten och sådär. Det behöver vi inte tänka på idag. Men är det Ajax man pratar om, så är det helt enkelt inte konstigt än så att man gör ett anrop med XML HTTP request mot en annan server. Det behöver inte blanda in XML. Det har man liksom bortsett från. Jag sa tidigare att men då kan ni bara här, när ni gör ett anrop så kan ni här i URL:en ange vilken adress ni vill hämta data ifrån. Det där såg man som en säkerhetsrisk tidigt. Att vår webbläsare ska bara kunna hämta data ifrån den server den kommer ifrån. Så att XML HTTP request-objektet var från början implementerat på ett sådant sätt att du kan bara göra anrop tillbaka till din egen server. Så om ett JavaScript laddas från lnu.se så kan det bara sen prata med lnu.se. Det kan inte prata med GitHub eller någon annan. För att man såg det här som en säkerhetsrisk att kunna kommunicera mot andra domäner. Sen visade det sig att det fanns mängder med fulhack för det där. Så att man kunde liksom via bilder och iframes och annat ändå göra det där. Vilket webbutvecklare gjorde. Och gjorde rätt häftiga grejer med det där. Och då kom liksom önskemålet om att kan vi inte låta det här objektet ändå kommunicera med andra servrar. Och det har man implementerat
i i senare versioner av det här XML-OTP request-objektet. Och det har man gjort på ett sådant sätt att det egentligen är servern som man vill kommunicera mot som får välja om den tillåter den här typen av trafik eller inte. Och det sätts i de headers som servern kommunicerar. Exakt hur det ser ut, det behöver vi inte titta på nu. Men när ni får ett sånt här meddelande som ni ser här, och då står det, jag ska läsa upp för det så smått. XML HTTP request cannot load www.sunet.se. No access control allow origin header is present on the requested resource. Origin localhost is therefore not allowed access. Den säger helt enkelt att nej, men du får inte läsa cross-site mot sunet.se. Sunet.se tillåter inte att du gör anrop från din webbläsare mot den. Det här kommer ni att gå på nita på säkert i nästa kurs. När ni ska labba mot lite externa servrar. Det finns två lösningar på det här. Ni kan inte lösa det i klienten. Ni kan inte haxa till det. Ja, om ni inte riktigt fulhaxar. Men då använder ni inte XML HTTP request. Då använder ni JSONP eller bilder eller iframes eller något annat liksom teknik för det där. Men nej, det lämnar vi. Det är bara grötigt. Antingen så får man på den här servern tala om att det är okej att tillåta den här typen av trafik. Och det gör man med den här Access Control Allow Origin. Där kan man tala om vilka andra servras skript får prata med mitt. Vi kan specificera då och säga att okej, allting som kommer från lnu.se är tillåtet att anropa den här servern. Eller så kan vi bara sätta en stjärna och säga att vem som helst får kommunicera med oss. Jag tror på GitHub till exempel, tittade jag precis. Den har satt en stjärna här. Så att, försöker ni läsa något från GitHub så kommer det att funka. Och det är rätt smidigt, för då kan man kasta upp programkod på GitHub och sen kan man bara ladda ner den direkt från GitHub om man vill det, in i sin kod och köra den direkt. Så det går ju leka med lite sådana grejer mot GitHub just. Ja, det är den nedre här, förlåt. Implement course headers, alltså cross origin resource sharing kallar man det här sättet att jobba på. Så sätter vi det på servern så kan vi helt plötsligt kommunicera med den. Äger ni inte servern så har ni inte mycket val. Då kan ni ju inte liksom göra det. Om ni inte skickat mejl och ber dem fixa det. Men det kanske inte händer. Då får ni istället använda en annan modell som jag skrivit här. Use a server as a proxy. Your server as a proxy. Om vi tittar på en bild över det här. Vi har vår webbläsare. Eller vi har vår server i den där. Den där äger vi. Vår browser skickar en förfrågan om att få läsa en sida och servern svarar med den sidan. På den här sidan så har ni ett skript som vill läsa saker här nerifrån. Den här third party server. Så den försöker skicka en förfrågan dit. Ja, den lyckas skicka förfrågan, men den där kommer bara att säga att, eller i princip, när den svarar så kommer browsern att se att oj då, den där tillåter inte att jag gör den här förfrågan. Så att det där kunde ni glömma. Ni fick ett felmeddelande i konsolen. Det ni får göra då istället är att använda er egen server. Så att istället för att skicka till den här third party server så skickar ni en förfrågan till er server. Sen behöver ni på servern skriva lite magisk kod som skickar ett anrop mot den där servern. Svara tillbaka. Och sen tar servern och skickar det svaret tillbaka till er. Och då kallar man den här för en proxy. Alltså att ni använder er egen server som en proxy för att nå den här tredjepartsservern. För det är nämligen som så servrar får alltid snacka med varandra. Där har vi inte de här restriktionerna. Restriktionen är webbläsaren för att skydda användaren på något sätt. Så att servrar kan fritt snacka med varandra. Så länge de har rättigheter till resurserna på något sätt. Men det brukar man ofta ha om man har en anledning att kontakta servern. Så det här är en mer praktisk lösning om ni liksom hamnar i en sån situation att ni inte kan göra cross-script förfrågningar så behöver ni gå via en proxy på det sättet. Frågor på det? Alltså det här, jag vill egentligen bara göra er uppmärksamma på att dyker det där upp så ska ni, vänta nu.
Det var någonting med att man inte fick kontakta andra servrar och så kan ni gå och slå upp det här med hur man jobbar. Jag glömmer alltid bort vad den där heter och hur man ska sätta den. Men det viktiga är att man vet att den finns och att man kan sätta den, så får man givetvis slå upp det i det fall man behöver jobba med det. Så det är lite på den nivån. Ni ska veta vad CORS är, det här Cross Origin Resource Sharing, som det här liksom heter då när man gör förfrågningar som inte kommer från origin, alltså inte kommer ifrån vår eller server där skriptet härstammar ifrån. Då ska vi se. Ja, lagom sent på eftermiddagen och lite kaffe för att gå igenom det här nu, känner jag. Men det ska bli spännande. Jag har valt att... Alltså ni såg när jag skrev den här koden innan. Det blev lätt ganska mycket. Vi ska alltid skapa ett nytt sånt här objekt. Vi ska alltid koppla en eventhanterare. Vi ska alltid köra open och vi ska alltid köra send. Jag kanske vill kapsla in det här. Och använder, är det någon som använt jQuery här? Ja, några stycken. Alltså, jag har fått frågan, får man använda jQuery i kursen? Ja och nej. Ni får inte använda den på examinationsuppgift 2. Det tror jag John har skrivit i den när den kommer ut här. Ni får dock använda vissa delar av jQuery på sista examinationsuppgiften, dock inte alla. Men det kommer jag spesa vilka ni får använda. Vill ni använda andra ramverk, bibliotek, så bara hör av er så jag kan se vad det är för någonting i så fall. Jag vill att vi kör det här lite vanilla JavaScript. Men ett stort användningsområde för jQuery, det är just att göra Ajax-anrop. Då finns det liksom ganska snyggt och prydligt. Den här funktionaliteten är då på något sätt inkapslad lite. Så jag tänkte att jag gör något liknande här då. Då använder jag något som man brukar kalla för callback pattern, som är ganska vanligt och som ni kommer att stöta på. Det är därför jag vill visa det här, för att ni kommer nog att liksom använda er av funktionalitet som ser ut på ungefär det här sättet. Då får ni tänka på vad var det jag behövde göra. Man behövde köra ny XML HTTP-request-objekt. Man behövde sätta en event-hanterare. Man behövde öppna den och man behövde köra send. Och det har jag valt att lägga in här i en egen modul. Den här, i det här fallet, bara så att ni ser där. Jag döpt den till ajax.js, den där filen där uppe. Och i ajax.js så har jag skapat en funktion request som jag har exporterat. Och den där funktionen, den tar två stycken parametrar. Och det här är ett ganska vanligt mönster. Man ser att den här typen av funktioner tar två argument, har två parametrar. En config-parameter och en callback. Och callback är ju det här begreppet på den funktion som körs när någonting händer. Alltså till en klickhanterare, add event-listen, så ger ni en callback. Det är den här anonyma funktionen. När användaren klickar så körs en callback. När vi gör ett XML HTTP-request anrop och servern är klar, eller och webbläsaren ser att servern är klar, så körs vår callback. Och därför har jag valt att kalla den parametern en callback. Okej, vi återkommer till hur vi anropar den här. Sen skapar jag min XML HTTP-request. Jag lägger till en eventlyssnare på load. Alltså precis som innan. När någonting har laddat färdigt så körs den här funktionen här inne. Så att när vi får ett svar så gör jag en liten check här. Jag kollar. Är statusen större än eller lika med 400? Så vet jag att något har gått fel. Varför då är det en 400 eller en 500 statuskod? Och både 400 och 500 betyder att något har gått snett. På ett eller annat sätt. På det här request-objektet så har ni den flaggan status där ni kan läsa ut helt enkelt det heltal som ni får. 200 bör det ju vara, va? Är det 200 vet vi att det var okej. Jag bara konstaterar, har det gått fel så kommer jag anropa den här callbacken som har skickats in och skicka med statuskoden, till exempel 404. Det var fel resurs, eller vad jag kan tänka få tillbaka. Om det inte går fel så kör jag, då anropar jag callbacken med första parametern 0 och andra parametern responstexten, alltså det svar jag fick från servern. Då tittar vi på hur man anropar den här då. Då går vi ner här nere och tittar. Ja, Ajax, jag require den där först. Sen kör jag ajax.request för att köra funktionen. Det första jag skickar in här, det är ett konfigurationsobjekt.
där jag har satt en method till get och en URL till data.json. Jag vill alltså hämta filen data.json och metoden ska vara get. Det blir ju alltså det där config-parametern när min funktion körs. Och den använder jag här nere när jag kör open. Så att config.method kommer att bli get och config.url kommer att bli data.json. Observera att jag skickar de här som ett objekt istället för att bara lägga dem liksom på rad. Jag skulle ju lika gärna kunna haft, istället för att ha en config här uppe, så skulle jag kunna haft en method, komma URL, komma callback. Men sen kanske jag kommer på, oj, jag vill ha en data också, jag vill ha en till och en till. Och då måste jag liksom ändra. Och sen är jag plötsligt 10 parametrar och så blir det bara, nej, så vill vi inte jobba. Så det här är ett väldigt, väldigt vanligt mönster. Ni kommer se att man skickar ett config-objekt istället för att skicka en massa parametrar hela tiden. Okej, okay, det är första parametern jag skickar in till request. Callbacken här, den ser vi här. Det är den där, va? Som är vår callback här uppe. Här ser vi att på den här callbacken så har jag en error och en response. Så att jag förväntar mig att när den här anropas så småningom, alltså den här funktionen förväntar jag mig få anropad när requesten har gått igenom. Och det är det den här koden gör. För går det fel så anropas callbacken med request status. Det betyder att error här kommer att vara till exempel 404. Men om det går bra så kommer error att vara null och response kommer innehålla den texten som vi fick från servern. Och så kan vi göra någonting med den. Vi väljer att ha lite egen felhantering här. Om det gick fel så kastar vi ett fel, network error, och skickar felmeddelandet. Och gick det inte fel så bara loggar vi resultatet i det här fallet. Eller gör någonting annat med det här resultatet. Men det gör ju att, ja, nu blir det mycket. Vi behöver inte sätta upp och öppna och skicka send och ha oss här. Utan vi kan bara direkt använda detta. Så att jag har bara kapslat in den här funktionaliteten och använt det här så kallade callback-patternet. Det här är ett jättevanligt mönster, just att när ni börjar använda funktioner som är asynkrona så kommer ni i många fall att få reda på att ni anropar den på det här sättet. Att ni skickar in en konfiguration och att ni skickar in en callback som ni vill ska anropas när den här funktionen har kört klart. Det behöver inte vara nätverkstrafik. Det kan vara att ni ska läsa från disk. Ni ska göra någon avancerad beräkning. Ofta så innebär det nätverkstrafik. Väldigt ofta. Men inte alltid. Det kan vara att ni ska läsa från en databas så småningom. Det här har väl nästan varit de facto standard. Det är ganska... Japp. Varsågod. Varför skickar jag in null? Jag kommer till den, tror jag, här strax. Null här är, vad vill jag skicka till servern? I det här fallet så sa jag att det ska vara en get-förfrågan. Då är det, då är det alltid null man skickar där. För att get-förfrågan innehåller ingen data i request-kroppen, så att säga. Den är tom. Hade det däremot varit post här, så att jag talat om att jag ska göra en postning, då hade jag också behövt skicka med data här på något sätt. Alltså det jag vill posta. Jag ska visa. Det finns en gist här till den här också. Det är precis den här koden jag har visat. Men då ser vi att jag har gjort någonting mer här. Det här är bara Ajax-filen. Jag har också lagt till en data i det här config-objektet. Så att jag förväntar mig att det finns en data. Och finns det ingen data så sätts den där till noll. Och det är den när jag kör längst ner här. När jag kör send här nere så skickar jag med data. Så att då kommer, om jag skickar med data in till min funktion så skickas den med i send. Om jag inte skickar med någon data så är det noll som kommer att skickas till send. Jag vet inte varför det är null just. Jag tror att det är någon gammal kompabilitetsgrej i början här. Om det är till och med i ActiveX-komponenten som förväntade sig null en gång i tiden. Annars kan vi bara skippa den och skickas undefined. Va? Men ofta så ser man att det är null som ska användas. Så jag har någon liten tanke på att det har med det där att göra.
Jag ska bara skicka, man ville ha den här länken. Så ska ni få den där, så. Så att den här är lite utbyggd mot den jag hade på sliden, för allt fick inte plats. Ni ser också att jag har skyddat alla mina config-parametrar. Alltså, sätter man ingen URL så sätter jag den till tom. Och tom i det här fallet kommer att betyda att man anropar samma. Gör det det? Jo, då anropar man bara servern rakt upp och ner. Där i samma katalog som... eller struktur som vårt skript har laddats ifrån. Så lägger jag en annan fil i samma katalog som mitt skript. Och bara lämnar den där tom, så kommer den att leta efter en... servern troligtvis letar efter en indexfil i den katalogen om jag lämnar det tomt. Det där är ganska vanligt när man gör så här formulärhantering i POP. Att man lämnar den tom och så skickas den tillbaka till samma sida som det här kommer ifrån. Så kommer ni nog inte att jobba så mycket. Ni kommer nog vilja sätta en URL här. Config method. Sätter jag till post om den inte var satt. Content type. Och content type är ju vad skickar jag för data. Om jag skickar data till servern, vad är det för typ av data? När ni jobbar på labben här så kommer ni att jobba med en content type som är application/json. Och jag kommer till JSON alldeles strax. Så ni kommer att troligtvis skicka vilja, eller ni kommer att bli tvungna att skicka data i JSON-format. Och då kan man sätta application/json där. Och sen skickar man med JSON-data i konfigen. Det är det där jag kommer att göra ett ganska stort exempel på. Så att ni kommer att få se exakt hur det där fungerar. Problemet med den här metoden... alltså callbacks på det här sättet, ni kommer hitta det, och det har varit de facto standard i ganska många år att man jobbar på det här sättet. Men allt eftersom applikationerna växer så kommer man att råka ut för någonting som brukar kallas för callback hell eller temple of doom med två o, inte ett, det är ett annan uppgift i kursen. Om ni har tittat på, vad heter han, Mattias Petter Johansson, vissa har väl följt hans videoblogg, va, på YouTube, så pratar han om The Christmas Tree of Doom, just för att det börjar se ut som en julgran det här till sist. För att man gör, alltså, om ni ser här, så vi gör en request med vårt Ajax-objekt. När den requesten är klar så ska vi göra någonting. Vad ska vi göra? Jo, vi ska göra en ny request. Och när den requesten är klar så ska vi göra en ny request. Och när den requesten är kvar så ska vi göra en ny request. Och när den requesten är klar så do something with the final data. Och risken är ju att det här bara blir en liksom en kilformad struktur så här, som blir väldigt, väldigt lång. Och det är det här man brukar kalla för callback hell eller temple of doom. Det här är väldigt synkront sätt ändå. Alltså att när vi får första svaret så gör vi ett nytt svar, sen ger vi ett nytt svar, sen ger vi ett nytt svar, sen ger vi ett, eller en ny förfrågan, en ny förfrågan, en ny förfrågan. Men i många fall så är det kanske att när den och den förfrågan är klara så ska vi sätta ihop det till en ny förfrågan. Och när den och en tidigare förfrågan är alltså helt plötsligt så blir det jättesvårt att hålla reda på det här. Att liksom, vilka beroenden har vi i det här liksom, trädet, och hur ska det där fungera? Och det här brukar då refereras till callback hell. Här skulle jag haft en slide och beskriva vad promises är. För promises löser till viss del, inte helt och hållet, men till viss del så löser någonting som heter promises det här. Och det här är relativt nytt i webbläsarna. Stödet är okej, tror jag. Jag tror inte IE har stöd. Men i övrigt så ser det nog ganska bra ut. Och promises är någonting man har pratat om i några år nu för att reda ut det här med callback hell. Jag kommer, när jag kör exemplet, så kommer jag att implementera promises i det, så att ni får se hur det ökar läsbarheten, att det gör koden lättare att förstå. Den bygger väldigt mycket på ännu fler callbacks än vad vi hade i förra exemplet. Men bland annat så hanterade fel på ett väldigt snyggt sätt. Här, vad jag inte har visat är att i mitt exempel så borde jag haft felhantering här. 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 Alltså överallt jag gör ett angrop så borde jag ha test. Vad händer om det går fel? Jaha, då ska jag kasta ett fel eller hantera det på något sätt. Med promises, och promise, det är ett, se det som ett lånelöfte på banken.
är väl det liksom klassiska analogin här, att ni går till banken för ni vill köpa hus och så säger ni, hej, kan jag få ett lånelöfte? Ja, du kan få ett lånelöfte på 2 miljoner. Ja, jättebra. Sen tar ni ett lånelöfte, hur går ni och köper ett hus? Men ni har ju bara fått ett löfte egentligen från banken. Ni har inte fått några pengar ännu, men ni har fått ett löfte från banken som säger att ni kommer att få pengar om ni köper ett hus. Och sen så kan ni med hjälp av det där pappret köpa det där huset. På samma sätt fungerar promises att koden kommer att returnera och ni kan jobba vidare med det här promiset som om det vore uppfyllt, fast det kommer att uppfyllas senare. Så det gör liksom flödet snyggare och prydligare i applikationen. Sen för att krångla till det ytterligare så har det kommit nyheter i ES, är det 2017? 16 det ligger i, eller ligger det i 2015? Nej, 2016 tror jag det. Något som heter Generators som snyggar till det här ännu mer, vilket gör att ni i princip kan skriva kod som ser synkron ut fast den är asynkron. Men det kommer vi att vänta med. Vi kommer att titta på promises i den här kursen. Jag kommer att visa det i mitt exempel. Promises kan man väl se som lite överkurs ändå. Det är ett ganska kort kapitel i boken. Eller kapitel, inte ens ett kapitel. Det är bara någon sida eller två i boken. Men det behandlas där. Och jag ska visa det i mitt exempel. Okej. Okay. JSON har jag nämnt. Vad är JSON? Jag krankade ner lite på XML. Jag sa att XML var det här dataöverföringsformatet som skulle gälla överallt och var jättebra och så vidare. Men det visade sig att det var ganska svårt att jobba med. Det var trögjobbat är väl ett bra ord för det där på något sätt. Ganska mycket liksom attribut, mycket overhead, allmänt besvärlig. Jag blev aldrig glad när jag skulle jobba med XML. Du har haft en kurs i XML, John. Blev du glad när du hade den kursen? Nej, det var, han var inte glad när han jobbade med XML, säger han. Lite så var väl känslan för många kring XML just. Douglas Crockford känner ni igen, vår JavaScript-guru. Han kallas upptäckaren av JSON. Han kallar sig själv upptäckare, han vill inte kalla sig skaparen av eller någonting, för han säger... JSON har funnits där hela tiden. Han har bara upptäckt att man kan använda det på det här sättet. Det var ingen som hade riktigt tänkt på det innan. Men det har funnits där hela tiden, så han har inte gjort något nytt. Och vad JSON är någonting ni redan kan. Det är JavaScript-objekt. Fast att är tänkt att användas inte bara JavaScript utan användas plattformsoberoende på samma sätt som XML. Alltså, vill ni skicka kod till ett Java-server till exempel, så kan Java-servern ta emot JSON och översätta det till Java-objekt. Skickar ni det till POP så tar POP emot JSON-objekten och översätter den. Jag antar att ni som jobbade med API-erna nu på Speak Hackathon, det var REST-API. Jag antar att ni fick data i JSON, eller? Ja, och då? Jaha, ni fick det i XML ändå. Ah, det var ju trist. Så gjorde ni om det till JSON och sen kunde ni använda det. Ja, ni ser. Vad det här är, JSON, det står för JavaScript Object Notation, så att det är inget konstigt man hör på namnet vad det handlar om. Det är ett subset av JavaScript, det är inte hela JavaScript. Man har tittat på vad finns i princip alla språk. Ja, vi har text, nummer, arrayer, andra objekt. Booleans, true, false, det finns i alla språk. Så valde man, ja men då tar vi bara det. XML vände nästan på det där och försökte att vi ska kunna beskriva allt som finns i alla språk. Och det gör det mycket mer besvärligt också. Medan man från JSONs håll så ser man det snarare som, vad finns i alla språk? Ja, men de här fem grejerna verkar ju finnas i alla språk på ett eller annat sätt. Fine, då är det bara det man kan göra med JSON, ingenting mer. Och så visar det sig att det klarar man ju sig rätt så bra på. Ni kan gå in och läsa i RFC 4627 om ni vill veta detaljerna kring hur JSON ser ut. Oj, jag har bara 2 minuter på. Så här ser det ut. Ni tittar på den koden där uppe. Det känns inte helt obekant, va? Ett objekt som har egenskapen name satt till bill, type satt till ett tal 2 och alive satt till false. Det här var på den tiden jag hade tv-serier kopplade till varje föreläsning och då kan ni snart gissa vad det här var för tv-serier. Så det var några år sedan jag gjorde den. Om ni tycker att datan ser konstig ut. Men då ser vi här, det här är det som finns.
String, number, boolean, null. Null glömde jag. Objekt och array. Det är det vi har. Vi kan alltså lägga in andra objekt i ett JSON-objekt. Vi kan lägga in arrayer. Vi ser exempel på en array här. En array av objekt som har namn, typ och live-flaggan satt. Det är inte så mycket värre än så. Det där är JSON. Observera en skillnad mot vad ni är vana vid. I JSON så ska alltid egenskapsnamnet stå inom citationstecken. Det är egentligen den enda grejen som skiljer mot när ni har skapat objekt. Ni kan inte skapa funktioner här i. För det finns inte stöd för JSON. Så ska ni skicka det här till Java så kan ni inte skapa en funktion här och skicka den och så tro att Java-koden sen ska kunna köra den funktionen. Det funkar inte. Ni måste hålla er till de här datatyperna. Men det är ju inte tänkt för att skicka kod egentligen. Om vi tar den där så finns det något som heter jsonlint.com. Det här är jättebra om ni håller på med JSON. Ni går in på den där jsonlint.com, klistrar in er JSON-kod ni har skapat och så klickar ni på validate. Förhoppningsvis så lyser det grönt och det står här nere valid JSON. Om jag har gjort något galet, validera, så lyser det rött och så står det var någonstans det är fel. Det är jättevanligt att man sitter och jobbar. Det funkar inte. Vad är det som står? Så har man gjort något fel i JSON-kod. Det är så onödigt. Så bara copy-pasta in det här och testa. Är det rätt? Ja, det ser bra ut. Schysst. Då vet vi det i alla fall. Formulär hinner jag inte prata så mycket om. Det är också något jag kommer visa i demot. Men ofta när ni jobbar med och skicka och ta emot data så är det formulär ni kommer att ha i grunden. Va? Så att ni har ett inputfält och knapp. Tänk på några saker när ni jobbar med formulär i JavaScript. Formuläret bör fungera även utan JavaScript. Alltså om användaren stänger av JavaScript, klickar på skicka, så bör det liksom ske en vanlig klassisk postning till er server som tar ihop datan och skickar tillbaka ett resultat. Har man ajaxifierat det här så kanske det snarare är som så att man klickar på skicka så skickas det i bakgrunden och så får användaren ett resultatet mycket snabbare och snyggare och skönare. Men är det bara ett formulär på en vanlig webbsida så bör det formuläret fungera även utan JavaScript. Jag kommer att prata mer kring det när vi kommer på tillgänglighet sen. Finns det metoder satta på det här formuläret? Nyttja dem. Man sätter ju en method get och en action som är den URL:en man vill skicka till. Använd JavaScript för att läsa av dem där när ni ska skicka så slipper ni skriva det både i JavaScriptet och i formuläret. Lägg en eventlyssnare på formuläret. Och lyssna på submit. Alltså, ni har ett formulär så lägger ni en eventlyssnare på formulärtagg. Eller ja, ni hämtar ut elementet form. Lägger en eventlyssnare. Vänta på submit. Gör någonting i det fallet. Läs in datan och skicka ett Ajax-anrop. Eller vad det kan tänkas vara. Om ni väntar på... Alltså, man kan ju tänka sig att man väntar på klick på knappen. Men det är inte jättebra. För i vissa fall så har ni funktionalitet. Man kan trycka enter i ett textfält kanske. Eller något sånt här. Så ska det skickas automatiskt. Då kommer ni att missa det händelsen. Lägger ni submit på formuläret så oavsett hur användaren väljer att skicka formuläret så kan ni fånga upp det i så fall. En bra grej är att när man har skickat, disabla skicka-knappen. Hur många gånger har ni inte varit inne på sidan när ni har klickat och så bara och så klickar ni igen och så bara går allt haywire. Antingen så får ni dubbla konton på den där sajten eller så bara kraschar allting. En enkel lösning. Bara disabla skicka-knappen så kan inte användaren klicka två gånger. Jätteenkelt. Här kommer mitt demo autocomplete. Trycker ni på den länken händer ingenting för jag har inte fått upp det ännu. Men när det kommer. Vad sa vi John? Torsdag skulle jag hinna det va? Ja. John ska skriva servern till det. Men den kommer på torsdag. Kort. 2 minuter kan jag väl ta. Vad jag också skulle prata om idag. Shit. Är data, storing data client side. Alltså att spara data på klienten. Där har vi 3 valmöjligheter idag. Vi kan spara i cookies och det har ju funkat sedan 90-talet. Web storage är väl det som ni kommer att använda er mest av. Det handlar helt enkelt om att spara enkel data i webbläsaren. Några megabyte sådär. Lite information om resultatet, lite cachning. Så att när man går in på sidan nästa gång kanske formuläret är förifyllt som man höll på att fylla i. Lite sådana grejer. Session och local storage kan man välja på där, återkom till dem. Det finns något som heter IndexedDB också. Det är en mer fullskalig databas om man vill spara mycket data på klienten. Men det där är ett sånt specialfall så att den dag ni ställs inför det så kom ihåg, det finns en databas inbyggd i webbläsaren. Vi kommer att titta på den i den här kursen.
Ni kommer inte att använda den speciellt mycket. Cookies används för att hålla reda på sessioner i mångt och mycket. Alltså när ni loggar in mot en server så vet inte servern att ni är ni. För HTTP är så kallat stateless. Ni har inte en om man ringer dem på telefon så är det inte stateless. Utan då liksom har man ju en uppkoppling. Det är inte som så att det lägger på mellan så fort jag slutar säga något så läggs det på. Och så måste det ringa upp sen igen och svara och sådär. HTTP är ju så. Jag ringer upp. Hallå mamma. Och så lägger jag på. Och sen så får jag... Nej, i det fallet så säger hon hej i och för sig. Nästan. Och sen lägger jag på. Och sen lyfter jag luren och så ringer jag och så säger jag någonting nytt. Va? Alltså ganska fyrkantig modell sådär. Och för liksom att servern hela tiden ska komma ihåg mig när jag skickar meddelanden till den så använder man cookies där jag har en sån här unik liksom nyckel som servern sätter och då kan servern när den får, för cookien skickas med mina requests hela tiden så skickas den här cookien med och kan servern läsa jaha, vem var det här? Och så slår upp i sin dator jaha, det var den där personen. Och så kan den göra någonting utifrån det. Sessions är väldigt, väldigt välanvänt. Det finns några grejer man ska tänka på att man inte ska ha för mycket data i dem. Man kan inte ha mer än 4K ungefär. Och man kan ha max av 50 cookies per domain. Eller det är rekommendationen att man i webbläsaren ska kunna hantera det. Sen beror det på webbläsare hur mycket man faktiskt klarar av att hantera. Herregud, nu ska jag hinna. Web Storage API är... Jag ska bara snabbt ge igen... överblick. Det är ett jättelätt sätt att bara lagra grejer i webbläsaren. localstorage.setItem. Ni ger någonting ni vill sätta och ni sätter vad ni vill sätta. Det där kan vara ett värde. Nu har jag råkat läsa ut det här. Det är ett demo. Ni kan se här nere. Jag läser ut en färg från ett formulär eller något sånt här. Och så sätter jag det. Sen här nere localstorage.getItem så läser jag ut det igen. Tittar ni i webbläsaren under resources så kommer ni att hitta key, background color är FF000, font är bitter serif, image är image/tutorials.png och så vidare. Så fort ni känner att ni vill lagra någonting om användaren så kan ni använda er av local storage eller session storage. Local storage är permanent till webbläsaren installeras om eller användaren rensar all local storage. Så går ni och tittar på webbsajter där så kommer ni ha massa skräp liggande. Session storage, den stängs när ni stänger av sessionen. När ni avslutar tabben och stänger tabben så rensas också den datan. Så är det bara någonting som ska vara under den här just nu när användaren är inne. Då sparar ni i session storage, annars i local storage. Local och session storage. Ni har set item, get item och remove item. Det är ett fruktansvärt enkelt API så att jag behöver inte säga så mycket mer om det. Det är synkront i API så där behöver ni inte med callbacks och sådär för det går så snabbt de där operationerna så att det är ingenting som tar tid så att man behöver ha det asynkront. Vanligt ni kommer att jobba det är att ni väljer att spara JSON-objekt här. För det är ganska bökigt att hålla på och sätta varje objekt för sig så här med set item. Det är skönare att bara bygga upp, som ni ser style här, jag bara bygger upp ett JavaScript-objekt rakt upp och ner. Sen använder jag en funktion som heter stringify, json.stringify. Då tar den ett JavaScript-objekt och gör om det till ett JSON-objekt. Sparar det i local storage. Senare så läser jag ut med get item från local storage och kör JSON parse som gör om det här till ett JavaScript-objekt igen. Och så har jag ett JavaScript-objekt jag kan börja jobba med igen då. Så att JSON Stringify, JSON Parse tillsammans med Web Storage väldigt, väldigt kraftfullt att jobba med. Det sista jag vill säga, och jag hinner inte säga så mycket om det, men det är om att vi har, som ni säkert känner till, en lag om elektronisk kommunikation. Den går i folkmun som cookie-lagen. Och cookie-lagen, om man läser på lagtexten så står det någonting i form av parafraserat här nu. Så fort du ska lagra information på användarens terminal så ska du be om samtycke till detta. Så i praktiken betyder det att ska ni lagra någonting hos klienten så måste klienten godkänna det. Alltså användaren måste godkänna det. Och det har ni ju sett va? För de här jäkla blir man ju trött på. Men de här cookie-varningarna dyker ju upp precis på alla sajter nu. Och det är Post- och telestyrelsen har gjort en liten raid och gått ut brett och liksom
påmint folk om att nu måste du leva upp det där, annars får vi vidta åtgärder liksom, för det här är en lag på det här. Så går in på polisen, så står det på polisens webbplats används cookies som gör webbplatsen fungera bättre. Och då får ni klicka på att jag accepterar cookies. Det ironiska i sagan är ju att om man går in på webbplatsen så har de redan satt cookien innan man klickar på acceptera. För troligtvis för att deras CMS fungerar på ett sånt sätt, vilket de här flesta CMS gör. Så ja, det är väl inte helt okej. Okay. Egentligen så får de inte sätta cookies förrän man har klickat på godkänn. Det är en jäkla gråzon det där. Det roliga är att läser man på Post- och telestyrelsen så står det cookies precis överallt. Det står inte i lagtexten, där har de tänkt till. Där står det lagra data på användarens terminal. Vad tror ni vi gör med local och web storage då? Ja, vi lagrar data på användarens terminal. Alltså borde cookie-lagen gälla det här också. Fast läser man på Post- och telestyrelsen så står det inte så mycket om det. Jag sa till John här, googlar man på det så hittar man min föreläsning från förra året. Så det verkar inte vara så många som har liksom diskuterat det här. Jag tror väl att, ja, lagrar ni med web storage så ska ni upplysa användaren på samma sätt. Tråkigt, men så är det. Man kan säga mycket om den där lagen, men nu är den på plats. Undantaget är cachning i webbläsaren. Alltså webbläsaren cachar bilder, information, för då ser man det som något som är nödvändigt för att upprätthålla den här kommunikationskanalen. Men använder ni cookies? Tänk på att det finns en sån här lag. Tänk på att ni måste informera användaren om vad ni använder cookies till. Och användaren måste ge sitt samtycke. Nu har jag sagt det. Sen är det upp till er att göra det när ni skapar den typen av sajter. Okej? Men jag har sagt det. Kommer inte att säga något annat. Det där kommer på examinationen en fråga om. Vet alla det också. Okej? Bra. Mycket idag också, men vi hann nästan klart. Tack för idag.